Ja men hej, hi, hello. Alltså, jag tänkte göra en video nu. Jag har formligen älskat sönder en butik jag har hittat bara här nere på hörnet liksom. Den heter så mycket som Furat Livs eller Furat Livs. I don't know. Det är en jättetrevlig personal där inne i alla fall och de har allt de inte hade i Sorsele. Jag älskar frukt och grönt. Alltså, åh, det är det bästa som finns. Och typ bröd och bakverk och sånt. Och i den här butiken finns allt finns där. Så jag tänkte visa vad jag köpte. Där är bara vanliga eggplants och aubergine typ. De brukar ju vara rätt så dyra. Men det var typ 13 kronor kilo. Och man bara, jag köper! Sen man bara, oj, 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 vad jag ska ha kul när jag ska laga mat. För sånt här har jag aldrig köpt i hela mitt liv. Alltså, det finns jättekola grejer. Det här är ett granatäpple. Ni som har spelat Det regnar köttbullar-spelet någon gång, ni vet att såna här ska man akta sig för, annars blir man skjuten. Boo! Men jag tänkte liksom, den här på något sätt är någon cool grönsaks, frukt, couscous-grejs, emojis, noodle, I don't know, whatever. Det ska bli kul att testa. Sen såna vanliga galliamelon. Har ni sett storleken på den? Det här var den minsta de hade. De andra var så typ. Också under 20 spänn kilot. Ja, bara dör kände jag. Så den kan rulla i. Plats. Det här är jag osäker på faktiskt vad det var. Men har ni sett den? Den är gigantisk och jättebillig. Också kilopris på denna. Det tyckte jag var nice. Sen, de hade några stycken då. Den här var lite kletig, så tänkte jag köper den så slipper någon annan kletet. Det är väl någon annan frukt som har legat och ruttnat och runnit på, men jag tänkte själv göra av det. Så den får ligga där. Sen har jag haft ögonen på de här på Willys ett långt tag, men de var rätt så dyra. Här kostar de bara 18 spänn styck. I'm not quite sure what it is. Det är i alla fall en pomelo eller pomelo eller vad det nu är. Det är någon sorts citrusfrukt, så vi får se om jag måste åka till akuten nästa dag om jag inte tar den. Men nice! Och bara få öppna upp och se hur den ser ut inuti. I love this! Det är så här massa olika såna här utländska butiker som är radade upp på den här gatan liksom. Jag har bara vågat in den här än så länge. Det är någon Istanbul-shop jag vill gå in i också, men på något sätt de har alla grönsaker utanför butiken, så jag känner så här att nej, det är skrämmande. Jag vågar liksom inte gå in. Det känns som att okej, jag får gå hit till grönsaker, men får jag verkligen gå in i butiken då? Och får man betala med kort? Eller måste jag kunna istanbulniska eller vad det heter? Jag vet inte. Den butiken känns inte liksom lika välkomnande som den här butiken gör. Så I love this butik. Sen igår så var jag och jagade ihjäl mig efter svarta oliver. Men de hade bara sådana små inkna burkar överallt som kostar skjortan. Det var slut med lågprisgrejerna i typ alla butiker. Ni kommer ihåg den här stora O'boy-skandalen. Är det samma nu med svarta oliver känner jag? Ska man måste gå till Blocket och köpa för 3000 kronor burken eller? Sista exet kvar liksom. Man bara, nu behöver jag inte köpa oliver på flera hundra år. Har ni sett va? 55 spänn för allt det här. Det är skivade svarta oliver. Så fryspåsar tänker jag. Och fryser ner dem. Jag bryr mig inte om sånt där att saker och ting blir förstört i frysen. Det är ändå oliver och det smakar ändå likadant. Även om det blir grynigt och faller sönder sen när jag kokar det. En samma grej. Frallor, jag älskar frallor. Jag älskar frallor. Jag älskar frallor och jag älskar att upprepa mig också. 1 krona styck. Det är alltid slut, men just nu idag är det tur. Det kanske blev bara 4 när jag köpte med. Det är 11 stycken. Mm. För datumet är den 11:e idag när jag köper det här. Så jag sa det till han i kassan. Det är 11 stycken. Han var 11? Så han. Varför 11? Så han. Jag vet inte, så jag. Det fick plats med en till när jag lastade 10. Så jag tänkte, why not? Han bara, de flesta brukar vara 10, 10, 10, 10. Jag bara, jag vill vara annorlunda, så jag köpte 11. Han bara skrattade och tittade sen då på kvittot. Så slog han in 10 kronor ändå. Ja men allt det här då, alltså fattar ni det? Det kostade alltså bara 157 kronor och 64 öre. Jag har aldrig varit med om dess like.
Hur kan allt det här bli så billigt? Och hur kan jag tappa rösten just nu? Så jag tänkte att jag ska i alla fall berätta för er nu att jag har tappat rösten. Vad hände där liksom? Ja, men nu är jag i alla fall hemma. Och jag ska fixa mat, naturligt. Sen ska jag städa, som vanligt. Det här är ett minikök. Vad du menar minikök? Det är som en hall. Köket är en hall. Jag ska visa. Nu får ni snurra lite. Hej då. Ser ni? Det är liksom, var får man plats? På riktigt, när jag gör spaghetti i grytan, köksfläkten som är ovanför där. Jag når inte in med sleven emellan i grytan och köksfläkten, så jag får stå där och vinkla och hålla på. Det är ett jättelitet kök. Det är den enda nackdelen med den här lägenheten på insidan. We love it to bits annars, men köket är precis så där. Jag skulle inte vilja kalla det ett kök, jag skulle vilja kalla det en genomfart liksom. Ja, men det var bara diska nu då. Making state of mine, eyes blind, and it is getting dangerous. I don't wanna fight the feeling inside, 'cause your words are so contagious. I don't wanna be distracted, no, I'm having a reaction, oh, I give in to you, give in to your state of mind. You don't wanna be distracted, no, you're having a reaction, oh, I can feel that you, I can feel you burning up. 'Cause tonight we lose it all, we let go. It's something in the way you move that makes me do things I've never done. Yeah, tonight we lose it all, I'm broken. And even if the sky would fall in flames, I'm getting closer. Sky and adding to our chemistry. Heart beats aligned right in time. You've become my remedy. I don't wanna be distracted. No, I'm having a reaction. Oh, I give it to you, give in to your state of mind. You don't wanna be distracted. No, you're having a reaction. Oh. Nu tänkte jag checka frukten och lite så och laga mat, så jag tänkte att ni får hänga med Issy ett tag. Okej, nu är jag här. Trevligt. Och jag mobbar mig inte, jag har satt den här fel. Så att här är mina fickor. Och det här är det modet, man kan inte ens andas i det här, men det är så snyggt liksom. Jag känner mig lite som liksom... Alltså, jag skulle dock vilja se hur jag ser ut, men det går ju inte, för jag har ingen... Jag kan inte se igenom saker, liksom. Men ja, det jag ska göra nu, det är faktiskt att visa grejer från Chiquelle, för den här videon är faktiskt också ett samarbete med Chiquelle. Nu var det ett tag sedan, men det har ju inte gått, för vi har flyttat och varit kaos, men nu är det tillbaks. Och som vanligt så stann till slutet, för då får ni en rabattkod. Yes. Okej, vänta, nu ser man typ en kabel. Vad är det här? Vad är det där? Hallå, det är något i hörnet. Ja, skitsamma. Här är första grejen. Men det första jag tänkte på när jag satt på mig här är att jag ser ut som en nallebjörn. Alltså man vill bara...
Den, åh, okej. Då kommer jag gråta, det här är det bästa. Alltså den är så cute, det är så sjukt. Sen är det så här hjärtan, det kanske inte det syns, men det kommer lite närmare och nu ser ni. It's hearts. It's beautiful, it's very cute. And I like it, den sticks inte, den är skitmjuk. Nej, på riktigt, den sticks inte. Det är så bra till hösten nu, för att brunt är jättesnyggt i hösten. Och ni vet ju att jag samlar på tjocktröjor liksom, för att jag älskar tjocktröjor. Så det här är jätteskön. Och den är precis så här lagom lång också. Jag gillar inte när tjocktröjor är typ hit, för då är ingen tjocktröja. Eller när de är typ hit, för då kan man typ inte gå. Så det här är perfekt. Literally perfect, I'm gonna die in this. Jag vet att jag har sagt så mycket, men det är för att så mycket är bra. Chiquelle har de bästa tjocktröjorna jag vet, utan att ljuga. Seriöst, I'm not joking. Life. Nej, men nu tar vi nästa sak. Vänta, om jag gör så här, ser det ut som att jag kollar då på er. Måste jag typ göra så här då? Ja, skitsamma. Alltså jag känner mig som en så här fågel. Den är lite så här ni vet. Och det tycker jag faktiskt om. Oj. Sorry. Okej, här är nästa grej. Och den här är lite så här där armarna. Det tycker jag om. Och jag vet att jag sa på den förra tröjan att jag gillar inte när de är långa. Men den här är helt, den är också perfekt. Den är perfekt lång. Och den är kort här också. Men den är inte så här för kort. Man kan ändå ha den till hösten. Och så har den en liten krage. Den är typ brun, röd-ish. Ja. Vill man vara fancy? Alltså folk brukar ju typ gå runt så här. Kolla. Nu är jag skit fancy. Liksom. Ja. Nya mode. Nej, men den här gillar jag faktiskt. Den sticks inte heller. Alls. Och den är varm. Thank you. Alltså jag har så bra grejer nu till hösten. Det är helt sjukt. Hösten här är inte riktigt lika höstig som i liksom Sorsele. Det är inte som att det blir liksom minus 48 000 grader här på vintern. Men det blir kallt ändå liksom. Okej. Det här. Alltså jag är kär. Jag ska gifta mig med den här tröjan. Alltså kan jag sluta? Okej, här är nästa. Alltså jag tror I'm in love. Kan man vara klädsexuell? För i sånt fall tror jag är väldigt kär i den här tröjan. För att alltså det här. Wow, alltså för det första den turkosblå. Det här är min absoluta favoritfärg. Jag älskar det. Och den är också så här perfekt lång. Den är lite småstickig. De är stickigare än de andra, men det är inte så att man liksom går runt och så kliar. För det är typ den där. Så länge man inte måste klia så är det lugnt. Så den går bra, jag kan ha den, jag kommer ha den, för den är fett snygg, så jag vill gifta mig med den. Okej, nej, nu chillar vi, men den är jättefin och jätteskön. Thank you, alltså riktigt. Fast jag får dock kanske inte, oj, ja, det där, nej, men ja, den är fin. Förlåt, ja, jag blev just lite kär bara, så det är därför, alltså i den här tröjan då alltså. Jag skojar inte ens, det här är det bästa som en vill leta upp. Okej, chilla. Nej, men nu tar vi den sista grejen. Okej, här har vi en grej som är väldigt fab. Den är så här. Det här är ingen tjock tröja, men den här är skön, på riktigt. Den är lite speciell, för här är det så här att den är liksom tight eller vad det heter. Och här är det så här fladdrigt, så man bara, wow, I'm a bird. Och sen, nu skulle jag sova i en öken, för jag känner mig som en kamel. Den här är kamelfärgad, det heter till och med kamelfärgad. Nej, men I like this. Den är fin. Den är skön. Den är bra. Den är så här. Vänta, är det nej, det var inget. Jag inbillar mig att det var ett annat tröja på ryggen. Jag fattar inte varför jag skulle ha det. Ja, nej, men den här är bra. Jag gillar alla de här tröjorna väldigt, väldigt mycket. De är liksom mig. Alltså det är så typiskt min stil på grejer. Så att I like everything of this. I recommend them very much. För nu ska jag faktiskt få en rabattkod av mig. Det är 15 issy. 15, det är mitt liv. Okej, nej, jag ska. Nej, men det är 15 issy. Och det är 15% rabatt på allt förutom rean. Och smink. Så att ja, använd den. 5 dagar. Den gäller 5 dagar efter att den här videon släpptes. Men det är inte allt. Det är nämligen så här att
Chiquelle har även skickat ett plagg till Jules. Den här, det är en skjorta. Det här är inte alls min stil, men det är mer Jules stil. Så hon ska faktiskt få visa upp den här, för det är, de har skickat den till henne liksom. Så att jag går och hämtar Jules i Pulsy så får hon visa upp den här. Nej, men det här har de skickat till dig. Nej, men det var väl trevligt. Så du får testa. Nej, men vad kul. Tack, Chiquelle. Ja, alltså nu har ju inte jag ett ultimat plagg under, men jag älskar skjortor. Mm. Den här var lite nice. Men alltså, jag känner så här att jag älskar hur du fick en massa varma tjocktröjor och jag fick en elegant skjorta. Ja, men du passar faktiskt helt seriöst i den där. Du borde ha den, jag skojar inte. Den är jag fin. Borde ha den, jag har fått den, det är klart jag ska ha den. Men du borde ha på den, alltså. Det är lite för fint för mig dock, känner jag. Nej, jo, det är inte det. Det ser jätte, ser goals. Exakt, jag är inte goals. Ja, men är jag goals? Den är jättefin och jättehärlig. Jag... Alltså, vad har hänt med min röst idag? Jag vet inte. Kanske du har sjungit lite. Jag har inte sjungit. Jag älskar det här. Kolla vad ska du säga när man knäpper upp. Det var helt coolt. Jag vet inte om man kan ha så här uppknäppt då också om man önskar. Det ser precis som en fyrkant. Det ser lite, man känner såhär, I am a robot. Fattar du? I love it. Det känns som Michael Jacksons duk. Så om man gillar med fladdriga saker, då kan man ha så också. Kanske man kan kavla upp, I don't know. Jag är en sån som alltid kavlar upp. Nu ser du riktigt badass ut. Jag är mäkta imponerad av Chiquelle däremot, måste jag erkänna. Alltså det är verkligen kvalitet på deras flagg. Ja, det vet. Är så enormt härliga. De är så sköna. Och de passar. Ja. Alltså, det är ju sån fake storlek. Nej, man bara, nej, men det är något annat fel jämfört med storlek. Men de här passar. Som typ när man ställer från Kina. Det blir helt sjukt för smått. Eller bara andra postvarsfilmer. Ja. De här är så nice. Alltså, I love this. Ja, I totally love this. Då tackar jag. Så går jag och fortsätter med maten. Ja. Jag ses vidare om. Jag ska väl inte störa den här nu. Nej. Tack! Ja, ni vet, nu får ni se mina snygga styrlampor. Det är behind the scenes. Oh. Nej, men så här. Jag har ju köpt ögonfranslim. Det såg ni i. Eller vet om den videon har kommit upp för den här. Men jag har spelat in en så här sminkvideo. Och där försökte jag få på lösögonfransar. Det gick åt skogen, ska jag bara säga. Is this either the same? Då ska vi bara... Jag tänker faktiskt träna för att jag ska få... Det ska gå goals. Jag satt i en skitvinkel när jag skulle testa så det gick åt skogen. Jag vet att man kan skölja av. Alltså man måste ju typ tvätta dem. Really? Lösögonfransarna, obviously. Och jag tror att det är det jag kan ha gjort fel. Att det är därför de inte funkar typ. För att jag inte har tvättat bort det gamla limmet eller något. I don't know. Något gör jag otroligt fel för de fastnar aldrig på mitt, alltså på mitt ögonlock. So I'm gonna try again. Varför pratar jag så mycket engelska? Jag har sett på för mycket filmer och sånt på senaste tiden så jag har börjat bli typ engelsk. Det är jätteläskigt. Fina limmet. Och jag vet att man ska typ vänta lite efter man har satt på det på ögonfransen. Men nu får jag kolla lite för att spegeln här. Men ögonfransen har blivit skitlång. Jag vet inte vad som har hänt. Jag har inte ens gjort någonting. Det är inte som att jag har... Jag har inget serum liksom som gör att ögonfransar växer. De bara växer. Man bara, okej. Okay. Hur länge man ska vänta har jag ingen aning om. Don't ask me because I don't know. Jag har hört att man ska vänta typ 20 sekunder. Jag har hört vissa sagt. Vissa säger att man ska vänta typ en minut. Vissa har sagt 45 sekunder. And I really need to duscha och färga om mitt hår. För det blir typ grått här nere. Jag vill inte ha grått hår. Okej. Ja, man ska egentligen ha en pincett eller vad det heter, men det har inte jag. Men jag hatar att se mig själv i spegeln, jag får typ om. För det känns som att jag typ såhär, nej. Why? Why? Like, det blir sådär. Man bara, Det är precis, de ska ligga på ögonfransen liksom, det är så man gör, ja. Jag fattar faktiskt inte vad jag gör för fel för att jag har klippt till den som det ska vara, men det funkar. Det här är som en cirkusartist typ. Det ser inte ens seriöst ut. Jag tror inte att den sitter typ fast nu, vad är det som händer? Jag fick typ fast den, men den var lätt att dra bort. Och ja.
dagens övning är avklarad. Jag pallar inte mer. Jag får ångest. Goals. Jag fick craving för att typ sminka. Alltså jag tycker det är så kul. Jag har det typ på mig typ en timme och sen tar jag bort det. Men jag tycker bara det är roligt liksom. Makeup video till det. Okej, jag borde sätta mitt hår. Det här ska inte bli en till sminkvideo. Men det här är en vlogg. Och i en vlogg så filmar man vad man gör under dagen. Och om jag råkar göra det här nu så ska jag filma det. Let's go ut. Oj. Not smart. Vad tycker du om mitt ansikte? Det är så tråkigt så jag bara, why not träna? Vad fin du är. Jättefin. Helt underbar. Jag ska bara gråta. Men du, den där var, det här har jag lyckats med. Det är så här jag gör det hela tiden. Ja, men då är det glasögonen som gör det då. Kanske tröjan också. Ja, ser du? Don't underestimate tröjan. Okej, Jules gör typ så här vegetarisk någonting gryta. Du gör någon vegetarisk köttgryta eller något. Alltså i den här staden finns ju alla möjliga produkter som vi aldrig hittar i Sorsele. Familjepack på vegansk färs. Det här är jättegott. Godis namnam. Så jag tänkte att jag blandar ner det i alla de här frukt- och grönsaksgrejerna och sen... Jag är lite kliven där. Ska vi ha nudlar eller couscous? Noodles! Noodles. I love noodles. Okej, noodles. Okej, nu är jag här för min speciella plats. I found my special place. Alltså varför det känns som att jag haft en live typ. Så brukar jag se ut så här typ. Ja, skitsamma. Folk kommer tänka, hur kan Jules låta dig gå ut så här långt från huset själv? För det första, det är inte alls långt från huset. För det andra... I always have like protection spray, like, so if det kommer någon typ så här våldtäktsman kan jag bara psh. Ni fattar det typ så här. Men jag har alltid självförsvarsspray med mig. För att man vet aldrig vad som kan hända när man är ute. Man kan bli misshandlad, man kan bli mördad, fattar ni? Det är så här, jag har alltid försvar med mig. Bara för det kommer de försöka mörda mig. Nej, usch. Nej, men jag önskar att folk slutar skylla saker på Jules. Bara, kan Jules är så oansvarig mamma. Hon... Man bara, nej, lägg av. Det vet ingenting någonting om. Plus att jag är inte 3 år, jag klarar mig själv liksom. Det är så här, chilla. Men jag vill inte göra ett avslut här. Jag ville bara visa att det här är mitt liksom. Det här är mitt nya speciella ställe, så att ni vet det liksom. Now you know. Nu kommer massa komma hit bara för det. Nej, vad sad. Ja. Jag är inne nu för att det kommer så läskiga människor, jag vill inte vara där. Men de här glasögonen är prickigt över mitt ICU. Åh, stelt. Nej, men prickigt, det är sant. Fast då kommer de ha dem så här, då ser de blir typ snea, det är så här. Nej. Nej. Alltså, ni som brukar vara på mina lives, ni vet, alltså jag har dem alltid typ här. Man bara, hej. Men ja, så är det. Okej, nu ser jag helt sjuk ut, men ja. Det är vad jag säga där ute, det kanske inte kom fram så bra, men det är att folk skyller alltid allting på Jules, att allt hennes fel och hon är en oansvarig mamma. Hur kan hon låta Issy gå ut själv? Man bara, jag måste få kunna gå ut liksom själv. Jag är liksom inte 5, jag klarar mig själv. Jag är inte dum, om jag ser till exempel en konstig människa, då springer jag ju långt bort därifrån. Det är inte som att jag kommer gå fram till honom och bara, hej, har du tänkt att mörda mig kanske? Det är liksom, nej.
Nej, jag klarar mig. Nu ska jag faktiskt avsluta här. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte rabattkoden 15issy. Så ses vi i nästa video. Jag måste ladda de här, de har tagit slut på ström. De tog slut mitt innan droppet. Eller är det kanske inte heter dropp. Eller ju alla låtar att dropp. De tog slut precis innan det. Jag fick typ panik, jag började typ gråta. Man bara nej. Ja, så nu ska jag göra det. Ha det så bra. Vi ses. Hej då.